Älskling, kan du snälla göra så att sluta bubbla? Nej, sluta. Jag vill inte stänga det. Älskling, du bubblar över. Det är mycket bubblor då. Oj. Du älskling, du spelar utanför. Nej, jag spelar redan. Jaha, och sen då? Nej, men... Det var ett bra jobbat av dig, Miranda. Men jag tror vi får göra en annan lösning än handdukar. Men det var bra tänkt. Kasta ut handduken, tjejen. Oj då.